Hoi, Löwan. Hoi, Löwan. Ja, mamma. Gå till din sjuka mormor. Ta med dig vin och kakor. Okej. Look at the car. Look at good. Look. Vem är det? Hejsan, flickan. Hej. Vad gör du själv i skogen? Jag ska gå till min sjuka mormor. Varför då då? För att hon är sjuk. Jag ser det. Får du med mat där inne i skogen? Ja, det är till min mormor. Ja, det finns en äng där borta om du vill att plocka blommor till. Okej, tack så mycket. Bra idé. Att du behöver små mormor. Jag har plockat blommor. Bang, bang, bang! Vem är det? Rödluvan! Det är en öppen kamin. Mormor, vad var det stora ögon? Jag ska kolla dig. Noga. Vad var det så stor näsa? För att lukta dig bättre. Vad var det stora öron? För att jag hör dig jättebra. Vad var det stor mun? Jag ska äta. Vad händer min mage? Det är kostig. Så kostig alva. Vad är det som är dans? Jag kan dansa.